Radioteatern ger Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Regi Bertil Goldberg. Tionde delen Fågelfolket. I rollerna hör vi bland andra Anders Malmberg, Thomas Pontén, Helge Skog, Ulf Johansson, Ulf Isenborg, Lottie Ejebrandt, Peter Harrison och Sissela Kyle. Berättare Ernst Hugo Kjäregård. Som kommit på drift i rymden sen hans hemplanet jorden helt oväntat blivit utplånad till förmån för en ny hypergalaktisk expressled har visat sig kunna ställa till med märkliga saker lite här och var i universum. Det märkligaste med honom själv torde vara att han är så märkligt ordinär i alla andra avseenden än just att hans planet blivit utplånad. Vi har tidigare erfarit hur han, genom sin blotta närvaro i rymdkryssaren Hjärtat av guld, nästan fick hela skeppet skjutet i bitar av vogonerna sen han försatt skeppets datasystem ur bruk genom att be det om en kopp te. Snart kommer vi att få uppleva hur samma skepp sedan det med hjälp av den oändliga osannolikhetsdriften lyckats fly från vogonerna genom Arthur Dents förvållande nu materialiseras i en mystisk grotta på den ännu mer mystiska planeten Brontë. Osannolikhetsfaktor 1:1. Vi har återuppnått normalitet. Och här tycks vi ha hamnat i någon slags grotta, pojkar. Hoppas ni gillar grottor. Den här verkar lite egendomlig. Grottor är okej, bara man tar det kallt. Men där ute är det kallt. Anmärkningsvärt kanske, eftersom den här planeten som jag tror heter Brontë lär ska ha en varm och behaglig atmosfär. Vi kanske är på ett berg. Nix! Det finns inga berg på Brontë. Vi knallar väl ut och tittar, jag är sugen på lite action. En grotta. På Brontë. Var som helst. Action får man hålla med själv. Öppna luckan, dator. Okej. Stick ut och roa er, ni pojkar. Jag är säker på att det blir klackarna i taket. Manna, manna. Ta med dig roboten, Arthur. Jag är fullt kapabel att ta med mig själv. Vi kanske kan gräva ner honom någonstans. Lågt lufttryck. Temperatur -10. Altitud. Hallå pojkar, kan ni höra mig? Kanske vore intressant för er att få veta att grottan befinner sig 20 kilometer över marknivå, trots att den inte är i ett berg. Märkligt. Hallå? Nåja, det märker de väl själva. Jag vill bara meddela att jag hörde vad du sa nyss. Va? Och jag kan upplysa om att jag behöver bara stoppa högra armen i örat för att kortsluta mig själv en gång för alla. Ja, är det sant? Och jag kan göra det med mycket kort varsel, så säg ett ord bara. Ta det lugnt nu, Marvin. Tror jag ska gå och gömma mig. Vad gör vi här egentligen? Ska du börja nu? Ja, men jag menar i den här grottan. Hur så? Spelar den en roll? Det är väl osannolikhetsdriften? Ja, men jag tycker att det är konstig fason på den. Öppningen är ju helt rund. Kan du se någonting där ute? Bara himmel. Måste ligga på en kulle. Jag tror jag går fram och tittar. Okej. Du, förresten.
Hörde du datorn säga någonting alldeles innan luckan slog igen? Skit i datorn, jag hoppas han på röda hund. Kanske inte var något viktigt då. Men du, jag är strax tillbaka. Bra! Hur går det, Seifert? Jag fryser som örat. Varenda gång jag andas ut måste jag ha isdubbar för att komma vidare sen. Ja, det är konstigt. Datorn sa att det skulle vara varmt och behagligt ställe. Hörde du datorn hojta någonting efter att vi gick ut? Nej. Nej, inbildning kanske? Nej, Arthur hörde du också. Jaha, ja, då var det inbildning. Konstig grotta det här. Mm, skum. Hörde du någonting alldeles nyss? Ett ljud? Ja, ett slags... ljud. Nej. Arthur! Han är visst inte här. Skulle bara fråga om han hade hört något. Ja, men då hade han väl kommit och sagt det. Du, jag gillar inte den här grottan. Det är för kallt här. Undras hur det är där ute. Arthur gick och skulle titta. Ja, men då går vi också. Okej. Du, kolla vad vi går på. Marmor. Just det, marmor. Isbelagd marmor. Det är halt som... Vad är det halaste du kan tänka dig? Isbelagd marmor. Precis, den här isbelagda marmorn är lika hal som isbelagd marmor. Seifert! Seifert! Milde Sarkos mumlande sork! Vad sa du? Det finns ingenting där ute, Ford! Ingen mark liksom! Det är någon dåre som har tagit bort den! Milde Sarkos, vadå för något? Marken är borta, Ford! Vi är flera mil upp i luften! Sa du sork? Mumlande sork! Vadå? Nej, det är bara ett uttryck! Milde Sarkos mumlande sork! I så fall måste det vara ett väldigt speciellt uttryck! Va? Speciellt! Ett väldigt speciellt uttryck! Ingenting man använder varje dag. Nej, men jag bara hänger här ute, Ford. Jag får inget tag i isen så att jag kan krypa tillbaka. Jag kommer att falla ut i tomma intet. Jag vet. Jag försöker att inte tänka på det. Jag blir hemskt nervös i såna här lägen. Jag tror inte jag kan hjälpa dig. Va? Marvin och Arthur har redan åkt över kanten. Och snart åker du också. Nej. Och jag kan inte nå dig utan att åka iväg själv. Jag är ledsen för det och jag får skuldkänslor också. Kan vi inte prata om någonting annat? Hjälp! Varifrån kommer egentligen uttrycket Milde Sarkons mumlande sorg? Vore intressant att veta ursprunget. Ford! Seifert, blir du aldrig nyfiken på saker? Det finns så mycket att lära sig och intressera sig för. Det sägs ofta att överdrivet sysslande med rent akademiska eller abstrakta spörsmål tyder på en rädsla för att ta itu med problem i det verkliga livet. De personer däremot som ägnar sig åt sådana spörsmål hävdar att en sån attityd har sitt ursprung i tre saker. Okunnighet, dumhet och ingenting annat. Filosofer till exempel, brukar dessutom själva hävda att de i stor utsträckning sysslar med det verkliga livets problem. Exempelvis genom att ställa frågan, vad menas med verklig? Eller, kan livet definieras empiriskt? En definition av livet, må hända inte så användbar, är följande. Livet är något man kan förlora genom att falla ut ur en kall och konstig grotta cirka 20 mil över marken. Denna definition är mindre lyckad därför att den underlåter att ta i beaktande möjligheten av att subjektet råkar trilla ner på ryggen av, låt oss säga, en extremt stor fågel som råkar flyga förbi. Släpp min hals. Nej. Släpp, säger jag. Jag kan inte. Jo, det kan du, det är mycket enkelt. Knäpp upp händerna och försvinn. Ja, men nej, men du förstår, jag kan inte flyga. Vad fan gör du här uppe i så fall? Jag faller. Ha, fortsätt med det då. Nej, men då slår jag ihjäl mig. Ja, det skulle du ha tänkt på innan du började. Varifrån föll du egentligen? Från en stor kall vit grotta där uppe. Var du i koppen? Koppen? Vad menar du med det? Koppen, den koppen. Är en del av statyn. Vilken staty? Statyn. Jag förstår inte vad du snackar om. Menar du att du inte har sett statyn? Nej, jag har inte sett statyn. Är den snygg? Det enda vettiga grej vi har kvar från våra förfäder. Kom så ska jag visa
nej, jag ska ner, inte upp. Där, ser du? Vadå? Titta uppåt, uppåt! Oh, det liknar, vad ska man säga, det liknar en stor kopp som hänger på himlen. Den är 2 kilometer lång. Den ser ut som plast, men den är huggen i marmor. Ja, det är intressant. Men du, vilken tyngd alltså. Vad hänger den i? Vad är det som håller den upp i? Konsten! Jaha. Den är bara en del av själva statyn, som är 20 kilometer hög. Vi har den bakom oss, men jag ska flyga ett varv kring den. Så har du 20 kilometer? Väldigt imponerande om man ser den uppifrån, i morgonsolens glans. Jaha, men du, vad handlar det här om? Alltså, vad finns det som är värt en 2 mil hög staty? För våra förfäder hade en mycket stor symbolisk betydelse. Jaha. Den kallas Arthur Dent kastar bort Drinkomatic-koppen. Förlåt, vad sa du? Liftarens guide till galaxen är en oumbärlig reskamrat för alla som helst vill skänka lite mening åt sina liv i detta oändliga, komplicerade och förvirrande universum. Och trots att den inte kan göra anspråk på att vara informativ och användbar i alla avseenden, hävdar den dock bestämt att där den är osaklig är den åtminstone helt och hållet osaklig. I fall av svårare diskrepanser är det alltid verkligheten som fått någonting om bakfoten. Vissa av guidens missar är svåra att förlåta. Ingenstans hittar man till exempel någon uppgift om på vilka planeter man riskerar att träffa på 2 mil höga statyer av sig själv. Eller tips om hur man ska bete sig om statyerna blir tillhåll för stora flockar av illaluktande fåglar, med alla de problem det kan innebära. Det närmaste man kommer att beröra det här ämnet är på sidan 7023, där man säger: vänta dig det oväntade. Och det här rådet har retat många liftare som menar att det är A, lite väl lättvindigt, och B, innebär en logisk kullerbytta. I själva verket återfinns det bästa rådet för den här typen av situationer på själva omslaget, där man kan läsa i stora vänliga bokstäver de berömda orden: ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Snygg, va? Ta det lugnt. Vad sa du? Du, vad hade du väntat att jag skulle säga? Alltså, här befinner jag mig på en okänd planet, hängande om halsen på någon jättelik fågel som tar sig för mig att flyga med mig runt en 2 mil hög staty av mig själv. Vad väntar du där då att jag ska säga? Rätt likt, utom att näsan är lite krokig. Är det likt? Ja, men de där snuskiga ränderna nerför ansiktet, de har jag inte i verkligheten. I verkligheten? Nej, just det. Är du artist? Ja. Faktiskt är jag det. Men får jag fråga, alltså, var har ni fått den här saken ifrån? Våra förfäder lät bygga den för många 100 år sedan. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Jag tycker du ska följa med och träffa resten av oss. Alla kommer att bli otroligt förvånade. Precis som du själv redan är. Ja, det tror jag säkert. Men var bor ni då? I ditt vänstra öra. Håll i dig! Nu dyker jag in där! Ta det lugnt! Ta det lugnt! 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 Ta det lugnt! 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 Är det något fel? Lukten! Va? Lukten! Fruktansvärt! Jag hör inte vad du säger! Varför kan du inte hålla rent i mitt öra? Jag sa, jag kan inte höra vad du säger! Nej, glöm det! Hör du hur det låter där borta? Du menar det där kvackandet och kraxandet liksom? Det är fågelfolket på Brontitol! Det är vi! De sista resterna av ett olyckligt släkte. Alltså, vad är det för fel? Fråga inte, du snäll! En gång ett så stolt släkte lever nu i ett smutsigt stinkande öra. Patetiskt, va? Mm. Hej fågelfolk! Hej fågel! Har ni inga namn? Vad skulle det tjäna till? Fåglar! Jag har en besökare med mig.
Han kommer till oss efter alla dessa år. Detta är Arthur Dent. Arthur Dent! Arthur Dent! Arthur Dent! Tja, vad säger man? Säg bara hej! Ja, hej! Hej, hej, hej! Hej! Är han inte rätt liten? Jag tror inte jag förstår riktigt vad det är som pågår här. Varför låter de så hemskt? Vår ledare kommer och vill tala med dig. Ledare? Har ni en ledare också? Ja, vi kallar honom Pippin den vise. Här har jag Arthur Dent. Arthur Dent. Här har jag. Ursäkta, är vi kanske bekanta? Bekanta? Det tror jag knappast. Jag är bara en gammal fågel som av ren vänlighet kallas den vise. Då, var var jag nu? Gud vet. Jaha, ja. Arthur Dent. Låt mig säga dig med uppriktig beundran. Beundra vad jag har gjort, jag föll ut ur en kopp. Att genom de generationer som har levt här sedan vi lämnade den här planetens yta, omgjordade våra lemmar, skakade stoftet från... från våra saker, från... vad ska jag säga nu? Från vadå? Har ditt ansikte varit... Skakade stoftet från vadå? Det klara ljus som ensam förmått lysa upp våra gamla fågelhjärnors skrovliga grottmörker. Varför vill han inte säga vad ni skakade stoftet från? Föreställ dig vår planet på höjden av utveckling och civilisation. Varför det? På den tiden vandrade även vi på marken som ditt släkte gör idag. Så varför måste alla berätta sitt livs historia för mig? Kära vänner, du har ett så sympatiskt ansikte. Är det därför ni har gjort det där som ni har gjort på det? Alltså jag är ledsen va, men i min värld så hade jag ett trevligt hem och ett bra jobb med fina framtidsutsikter. Och jag blir bara förbannad vid tanken på att jag nu sitter här i en modell av mitt eget öra som har förvandlats till kloakdike och blir klappad på huvudet av en hop vrickade fåglar. Ursäkta, fortsätt. Denna rättframhet, denna frispråkighet utan sidoblickar. Det var egenskaper som dessa du väckte till liv hos oss, Arthur Dent. När då? Hör på. Vår värld har utstått två hemsökelser. Den första var robotarna. De försökte ta över. Ja, vad var den så, känner vän? De sa att de älskade oss. Nej. Ja, det var inte deras fel. De stackarna hade blivit programmerade till det. Men du kan ju tänka dig hur det kändes för oss. Mm. Eller rättare sagt, för våra förfäder. Fruktansvärt. Exakt. Och så en natt började himlen koka. Vad gjorde den? Kokade, kära vän. På det mest osannolika sätt. Och en oerhörd gestalt visade sig på himlen. En människa vid en drink- och mättikmaskin. Och det var du. Arthur Dent. Och du sa... Det smakar apa. Här får du tillbaka koppen. Du slängde koppen på den. Det var en uppenbarelse. Äsch, det var väl inget. Du var sarkastisk mot den. Och du sa... Så då gör han sig en masochist. Du sa åt den. Håll snattran. Då först förstod vi. Bara för att de små kräken sa att de älskade oss. Så behöver vi inte... Vi älskar dem tillbaka. Och den natten samlade vi ihop dem. Allihop. Vartenda litet monster. Kamrater! Medborgare! Ut med era diskautomater! Kasta ut era digitala väckarklockor med snusfunktion! Släng era schackdatorer! Ut med era trädgårdsmonitorer! Era autospråkkurser! Era kärleksvibratorer! Era köksrobotar! Hur mycket de än gör sig till! Upp med dem på vagnarna, medborgare! Har vi inte brytt oss om er? Har vi inte arbetat för er? Har vi inte tänkt så att det är... Håll snattran! Era eländiga skrammelburgar! Upp på vagnarna bara! Så satt vi dem med bygga statyner.
som en evig påminnelse. Därefter skickade vi dem till en slavplanet där de numera gör lite nytta med att tillverka planettopier. Vad gör de? Topier för planeten som har fått sin skog skövlad. Men du, den där koppen där ute, hur får ni den att hänga kvar i luften? Den har ju inget stöd någonstans. Det är den konstnärliga kraften som gör det. Va? Gravitationen är inte så rigorös som folk tror. Sånt lär man sig som fågel. Ja, men ni var alltså inte fåglar från början? Nej, vi tvingades bli det av den andra och svårare hemsökelsen. Och den hade redan kommit när vi väl hade gjort oss av med robotarna. Vilka lidanden kom inte över oss? Du, det är bättre att du säger vilka lidanden som verkligen kom över er. Fasansfullt för att nämnas. Tänk dig, vi kunde gå. Men vad är det för fel med det? Ingenting. Vi kunde promenera. Vi kunde jogga. Traska. Marschera. Vi hade tävlingar i 400 meter häck. 400 meter häck? Våra förfäder. Tänk dig vilka liv de levde. Kunna gå omkring i våra stora städer. Struva på gågatorna. Promenera i parkerna. Kanske knalla in i någon liten vinbar och äta lunch med sin flickvän. Ja, det var som attan. Kanske ha lite fotkurtis under bordet medan hon berättade hur hon gått in i den eller den affären för att kanske köpa några saker. Några sådana där. Jag vet inte hur de heter. Vadå för saker? Menar du sådana där som man skulle borsta stoftet från? Som du inte ville säga. Ja, men säg det nu då. Och sen flanera rakt in i solnedgången. Ja, tjusigt värre. Så vad var det som gick snett? Det var för hemskt. Går inte att tala om det. Men får jag fråga, varför har du i så fall antytt så mycket? Jag kan bara säga, vi har svurit att aldrig mer beträda marken. Här, vad är det för fel på marken då? Om du absolut måste veta det, ja, blir du tvungen att ta det dit ner. Ja, det är okej. Och där ska du möta de som har kommit för att bringa i dagen vårt förflutna namnlösa fasor. Okej, hur kommer man dit nu? Det finns en gammal hiss i din ryggrad. Den kan ta dig ner till marken. Ja, vad som helst, bara jag kommer ut ur mitt öra. Halt! Vem går där? Va? Vän eller fiende? Vem? Ja. Ja, vän eller fiende? Känner vi varann? Svara då. Vän eller fiende? Du, om jag inte känner dig så är det svårt att veta liksom. Somliga tycker man bra om andra mindre bra. Svara! Du, om jag ska vara uppriktig så är det väl så här att väldigt få av de människor som jag räknar, eller räknade som vänner, det är nämligen så att de flesta av dem är faktiskt upplösta i atomer just nu. Alltså, hör du på nu? Ja, alltså väldigt få av dem har stickande röda ögon, svart rustning och lasergevär. Så jag tror kanske att det lutar åt. Svara mig nu, eller jag skjuter! Ja, men det avgör saken. Jag tror knappast att vi två kommer att bli vänner. Jag är en där! Nej, det har... Vad sa du? Ärende, ärende, jag har inget ärende, det är bara lite sightseeing. Sightseeing? Ja, du vet, knalla omkring, spankulera och titta mig omkring. Spank, den här planeten tillhör Dolmen 6 Lille Galactic Paradise Corporation. Inkräktare ska skjutas. Men du, tillhör vem då, sa du? Dolmen 6. Nej, jag säger inte om light. Har du ont, eller? Men du, de här fåglarna då? Jaså, alltså upprättat kontakt med de luftburna avvikarna. Ja, kontakt och kontakt. Vi satt och snackade lite, men jag fattade inte allt de sa, det måste jag medge. Nej. Vadå avvikare förresten? Avvikare! Subversiva element! Alla avvikare inkräktade också ej! Subversiva element ska skjutas! Ja, men då har du häcken full ändå, så då tror jag att jag sticker. Nej, nej, du får... Halt! Halt, halt! Vem där? Vem är det fiende?
Beror på hur man ser det. Stanna eller jag skjuter! Alltså, finns det bara fegpotter här? Ni får inte skjuta förrän ni ser ögonvitorna. Kom här. Fort. Kryp ner. Ha? Fort ner i diket. Jag har ett gömställe. Tack. Shh. Vem är du? Jag är arkeolog. Va? Shh. Arkeolog? Ja. Vad gör du här? Gräver, forskar. Försöker klara livhanken. Med de här typerna omkring dig? Speciellt med de där typerna. Med sina laserpuffror och rustningar och grejer? Jo, just. Konstigt. Det verkar som om de haltar allihop. Ja. Varför det? De har blåsor under fötterna. Är det därför? Ja. Varför har de blåsor? Vem du än är så var det där en bra fråga. Och vad är svaret? Det är det jag har kommit hit för att ta reda på. Jaha. Konstigt jobb på en arkeolog. Varför skulle en ung, vacker arkeolog, vars namn händelsevis Elin Tilla, vara speciellt intresserad av en hop haltande soldater? Kommer Ford och Seyfood att behöva tugga sig genom hela svängen med Pippin den vise, eller kommer de att kunna övertala den fågel som de osannolikt nog har landat på och ta dem ner till marken så att de kan fortsätta direkt med någonting helt annat? Ni måste lyssna på nästa förbryllande avsnitt av Liftarens guide till galaxen. Radioteatern gav 10:e delen av Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Musik: Stefan Nilsson, Janne Schaffer, André Ferrari, Ted Walter och Bertil Goldberg. I rollerna: berättaren Ernst Hugo Järregård, Arthur Dent, Anders Malmberg, Ford Prefect, Thomas Pontén, Seyfried Beeblebrooks och en röst spelades av Helge Skog, Marvin, Ulf Johansson, Eddie och en soldat spelades av Ulf Isenborg. Den andra soldaten var Peter Harrison. Lintilla och en fågel spelades av Sissela Kyle. Den andra fågeln var Lottie Ejebrandt. Och Pippin den vise var Gunnar Schyman. Fågelfolket framställdes av elever från Teaterhögskolan i Stockholm. Teatertekniker Göran Broberg, musiktekniker Maurice Mogard och Ove Bergvall. Inspicient Mike DeHaan. Regi Bertil